Hej! Hej. Hörru, förlåt att jag är sen. Jag behövde jobba en timme extra på jobbet. Ja, det är lugnt. Så hur var det idag då? Samma som igår och som i förrgår. Smitter in och ut innan man får tag på det. Hörru, du ska ha pengarna nästa vecka. Du behöver inte säga något. Ja, du försöker komma undan flykter. Jag förstår. Det är sorgligt. So late. Jag var inte nere för det. Du, gå hem till mig. Vad hade man gjort för att kunna resa tillbaka i tiden? Och bara sätta stopp för de där ryktena som bara vägrar att försvinna. Theo, vi har en stora fråga. Vi går efter dem. Du kan inte mena allvar. Men också Annie Lennox. Så ciao ciao. Jag känner att det här är vägen framåt. Jag känner att det är en väg mot ljuset.